Då går vi vidare på punkten 44 och där behandlar vi motion 68. Det hittar ni på sidan 91 och utlåtandet på sidorna 91-93. Jag lämnar ordet fritt med anledning av den punkten. Jag har ingen talare på talarlistan. Ingen verkar heller vilja begära ordet. Är det kongressens mening att debatten ska anses avslutad och ni är beredda att gå till beslut? Svaret är ja. Då föreligger det bara förbundsstyrelsens utlåtande på motion 68, vilket är då besvarandeyrkande. Kan det också bli kongressens beslut? Svaret är ja.